Tjena och välkomna till ett extra material till fredagsdrinken. Där vi går igenom Åke Svanstedts chanser under lördagen. Du ser spänd ut idag. Ja, lite. Ja, det är jag också. Ja, har vi Glenn och Persson här och Peter Ramqvist. Vi ska försöka gå igenom hästarna lite snabbt. Jag har inte jättekoll, så det tar november. Jag har skrivit nja på. Min egen kommentar. Han gjorde ett skapligt lopp senast. Han ska gå framåt med rödlopp i kroppen och ha bra läge. Och är väl en av dem som ska kunna varit med i segerstriden faktiskt. Mm. Nu vet inte jag, men löpskallen? Ja, det vågar jag inte uttala mig om. Okay. Och du själv som tror att han fick stryk och var bättre. Ja, det är så jag sitter. Man hoppas växer. Nej. Ja, okej. Så jag är inte med och kör imorgon, så det var lite lättare för mig. Sensurose struken. Sensurose struken. Han har ingen mer där. Nej. Bronsdivisionen, har ni ett gäng? Ja, tre stycken. Men mest intressanta, Melby Sambuca. Ja, ja, han gör ju allt rätt och bara vinner och allt har varit helt okej efter senaste starten. Så det är omgångens bästa segerchans. Han var ju skitbra. Ja. Kommer han gå barfota runt om igen? Ja. Har vi något plus för de andra hästarna eller? Ja, Svack gjorde ju en väldigt bra avslutning senast. Han öppnade ju väldigt snabbt och han kan ju få ett bra lopp här i rygg på Melby Sambuca, vore ju drömscenariot, så kanske han kan vara bland de tre. Legacy Kronos håller ju fin form han med, men han har ju lite byggligt läge där bak i bron, så vi är nöjda om han är 3-4. Så du tror att Melby Sambuca är bästa segerchansen på hela dagen? Ja. Okej. Okay. Ja. Darolater, det är han som har haft tur. Ja. Det är rätt så bra här, men han har tur med löpningarna på slutet. Men nu är det finaler, det blir svårare att vinna utan vi är nöjda om han är 3-4 så har gjort det bra. Han har gjort det bra efter jag väckte upp honom. Ja. Men nu ska chefen sitta upp här, du brukar inte vinna då. Nej. Det var fel som borde kört igen. Ja, han måste gå på innerspår för att vinna och det kan inte åka och köra på innerspår. Ta vi bort den. Han har ju klanser på mig. Ja, det är ju Jonsas var inte så roligt. Men han kör den där Let's Go, heter det? Let's Go Face. Ja, ja. Tror du på den imorgon eller? På söndag? Ja. Ja. Han var rolig. Det har vi. Han har vunnit det här försöket, eller hur? Ja. Ja. Dagens understatement. Ta sig på synes imorgon. Eller på söndag. Ja. Jaha. Det är alltså väldigt. Det var din. Peter. Jag sa ingenting. Ja, Global Midnight. Han stoppar också seger. Ja, då får jag ägaren uttala sig. Ja, det är det som jag har. Men det måste ju ta stopp. Oavsett, han kommer påkör eller... Ja, någon gång måste det ta stopp. Men inte idag. Eller imorgon. Helst inte för min del, ja. Det här är ju bra. En riktigt bra löphäst. Det är hon ju. Bra läge har hon ju och har ju slått dem med förut. Så det är en bra segerchans. Ivarsson, han funderade förut på om han skulle köra en Svanstedt trio. Med etta på Global Midnight och sen har han Astrid Estersonett och Conrad Lindsson som 2-3. Det var ju snyggt kört förra gången när han tog upp så att de andra var 2-3. Ja, det är perfekt. Ja, så tänkte du favoritpris nu. Finns det någon chans på det? Ja, det är ju fyra bra storm vi har med, men... Ja, just det, Platinum Shine. Ja, hon var ju duktig på döden senast. Ja. Och den minst lilla dålig imorgon, Global Midnight, så är ju Platinum Shine en utmanare. Och vann ju på bra sätt i Vundöden senast. Men den här Conrad Lindsson, är inte samma form som i somras? Han var ju lite uppåt nu. Ja, okej. Okay. Det var varit lite så ja, men... i somras, men nu känns det som att... Det samma tokform. Ja. Platinum Shine verkar ju bli tokform på oss. Ja, han var ju fint. Jaha, ser vi divisionen, Classic Tile. Ja, han är ju stark och rejäl. Var ju lite en besvikelse senast. Har jobbat på bra efter det. Jag ska gå med helt stängt huvuddag imorgon och hoppas på lite mer... Ja, det var intressant. Ja. Konrads galan är bästa chansen i loppet, tror jag. Han spurtar sylvast senast och har sett jättefin ut i träningen efter det. Sen med kraft på loppet så tror jag att han är främst av våra fyra där. Ska han köra till slut, eller? Ja. Sen har vi ju med Bodo Hornline, han har ju spår lite långt ut på vingen där, men han är ju alltid bra lopp och får han pengar därifrån så är vi nöjda. Joppe då? Joppe har ju jättebra läge där han med och... Kan det bli open stretch tänkte jag säga, men ryggledan? Ja, det kan det bli. På en sträck? Ja, det vore det optimalt. Och... Så kommer kanske Lutte också. Men ja. Han håller fin form Joppe med sig. Det... Mm.
Så kör vi fram till dödsklassstället Mosa i Sweco. Eller så ligger det runt och kör stenhårt i tätet med Café Face. Ja, Classic Time är ju lite entaktat så det blir ju... Mm. Uppbyggat så går han ju fram i Classic Time så det blir ju tempo på loppet. Mm. Den har också. Ja, det är kul lopp. Det här är ju det roligaste loppet hela dagen. Stor lite. Ja, det är kul. Ja, det är många bra hästar. Det är spännande med de här andra. Men ni har också Merger Blue Chip. Ja, vi har Muscle GT från spår 1. Hon är lite bortglömd därifrån. Hon kan vara riktigt rysare att se ut med. Riktigt fin häst. Ja, och gick ju väldigt bra i skymundan senast. Och nu har du bra läge. Och... Så det är en liten luring. Merger Blue Chip har varit... Stått över lite grann efter senaste starten, men har varit fin i jobben nu den här veckan som har varit. Och det är en riktigt bra häst i grund i botten, så det är ett segerbud. Är den startsnabb eller? Ja, det är okej. Kan den ta en längd att leva sig? Nej, det tror jag inte att göra. Ja, men det gäller inte på Sverige nu, ryggledaren kanske. Ja. Jag tror ju att Dineva tar spets och så handlar väl åker dödens, misstänker jag. Ja. Eller andra ytter eller något sånt, men hon är relativt tygglig ut, men då tar inte en längd på Dineva känner. Sen Nursery Rhyme är ju i bra form, men var i fel läge där, så väljer de att är 3-4 så har gjort det bra. Jag saknar den här KLM, hur långt det går ut där också? Ja. Ja, det är ingen sprinter egentligen. Nej, jag glömmer Midnight. Om ett år så kanske man kommer. Ja, kul. Ja, har vi någon räddningsplank i slutet då? Nej, nu, vi har inte med någon i slutet. Nej, då får vi reda upp det sista loppet. Ja, Konrad Skadland kan ni spela in. Yes! Yes! Ja, hör ni på lyckligen. Det är min vinnare imorgon. Det sa jag med förut. Ja, vad kul. Tack för hjälpen. Är du nöjd, Linko? Mycket nöjd. Jag har inte söndagshästarna i huvudet. Har du någon du vill fråga om? Nej, jag har bara VHS-kanan i Lundberg. Han vinner ju skitlätt. Ja. Vi har ju Princess Joris i Oaks och så har vi hem till Golden Boy i kriteriet. Och där... Två hästar som ska kunna vara med i segerstriden med lite kraft. Men kriteriet? Ja. MT Golden Boy var bra i fördelen senast. Han ska vara lite förbättrad i den här starten. Sen bästa segerchansen är ju Let's Go Face då. Utanför kupon. Det är spetsar du troligtvis. Ja. Scenariot. Loppsen vet jag inte, men jag tror han är först när mållinjen passeras. Ja. Kan någon skjuts att ni kom förbi eller? Det är uppskattat. Hoppas tittarna också uppskattar det. Kriterievinnare från Svanstedt. Ja, det är ett vasarna. Det är bara filmen som inte tycker det är roligt. Varför då? Det är han som ska omvända. Jag tycker inte om Åke. Vi håller på att fixa killen så han vi får byta sidan. Nej, hörde jag. Ja, vi tackar. Ja, vi tackar för idag och så ses vi nästa vecka. Hej då.